ordförande i kommunstyrelsen här i Tierps kommun. Jobbar för Socialdemokraterna och har tidigare varit fotbollstränare, så jag håller på mycket med fotboll. Så det känns väldigt trevligt att vara här och se så många som har spelat fotboll hela dagen. Jag själv spelade fotboll, som ni ser på både rondör och nästan det gråhåriga håret, förstår ni att det var en stund sedan. Men jag faktiskt spelade världens största fotbollsturnering en gång, Gothia Cup i Göteborg. Och jag var 13 år, vi mötte lag från Tyskland, Irland och Skottland. Och språket var inte alltid så enkelt, engelska klarade jag mig ganska bra med. Men vi kunde latcha av fantastiskt roligt oavsett vilket land man kommer ifrån. Fantastiskt bra jobbat och otroligt roligt att vara här. Och hoppas att den här kuppen återkommer även kommande år. Tack så jättemycket!